och så vidare. Och Per Andersson. Det är det många som heter. Ja. Ja, det stämmer. Det är ett rätt vanligt namn. Ja. Det är fascinerande. Ja. Vanligt namn skriver jag bara. Skulle du säga att du är mer av en Pelle eller en Perra? Inga smeknamn. Ja, det är två rutor. Jag måste kryssa den ena. Vi tar Pelle. Bara nära Pelle. Perra. Perra känns det. Perra, va? Nej, nej, Perra. Pelle. Pelle Andersson. Pelle Andersson. Perra. Jag kör Pelle. Pelle. Ja, vad kul, Pelle. Du är ju väldigt mycket... Oh, det är alltid right on titan med dig. Att du har mycket... Oh, det är mycket... Att det är mycket sånt... Att det är mycket energi. Säg ja, Per, så att du tystnar. Säg något. Jag skriver mycket energi. Är det frågan nu? Ja. Tyvärr är det frågan. Svårt att sitta still. Men, vad är intressant...